mittfältet, Belfax, Bonaldo, vi har där också BV, Rune mitt i banan, ännu längre ut också, 8-art Charval som vill vara med, 8-art Charval, BV Rune invändigt, vi har Belfax längst in som håller kommandot, vi har BV Rune utvändigt, 8-art Charval provar fortfarande, hängandes i spåren ner där i tredje paret ut, för fjärde paret utvändigt, Björs Frejga och Bonaldo utvändigt som i tredje spår, upp invändigt för 2 Don Viking, 8-art Charval leder på väg upp utvändigt, har vi med 3 Belfax där bakom sitter diskvalificerad nummer 2 Don Viking, Börjar Kihlström. Som tredje nummer 10 Trollsolen. Vi har längre ner 500 meter har Charval och kommer Belfax upp utvändigt 1:20,2. Utåt som första häst i ett andra spår, Trollsolen följs av BB Rune, invändigt Björs Frey. Där finns också 11 Fax Nils, vi har utvändigt Filip S. Nummer 9. Vi har längre ner också Grisli Odin GL avslutar i andra, det gör BV Sture. När vi nu har dem med 1300 meter till mål, Belfax leder. Charval följer som andra fram i spåren, 6 Grisli Odin GL. Ut då i andra spår, 10 Trollsolen. När vi nu kommer upp till passering 1000 meter, vi kommer dit, har öppnat varvet där på 1:23,7. Fortfarande på väg fram i spåren, Grisli Odin GL, när vi nu börjar slutvarvet så har vi Belfax, Art Charva, Grisli Odin GL, vi har Trollsolen fram invändigt, Filip S, där finns BV Rune, vi har där bakom BV Sture, Bonaldo invändigt, Fax Nils. Med nu strax 800 meter till mål, Belfax främst går nu ut på den sista bortre långsidan. Grisli Odin GL är första häst i andra spår. I det andra paret utvändigt sitter 10 Trollsolen, har BV Rune bakom sig, bakom där BV Sture. Vi kommer upp till 1500 meters passering, inga rörelser i kön, 1500 meter 23,8. Fram i spåren kommer då Trollsolen snabbt när vi nu går in i slutsvängen. Belfax, Grisli Odin GL, Art Charval i rygg på ledaren. Trollsolen i tredje spår har i sitt släptåg BV Rune. När vi nu har dem i 400 meter kvar, galopp för BV Rune. Upp där bakom i tredje spår då BV Sture letar lucka, gör Filip S där bakom. När vi nu har 300 meter kvar, vi har Belfax främst. Grisli Odin GL försöker där utvändigt, så även Trollsolen. När upploppet är kvar, in mot upploppet kommer nummer 3 Belfax. Öppnar upp några luckor till de övriga, det är Trollsolen, Grisli Odin GL som försöker gå i närkap, Filip S där bakom som fjärde. Men här in mot mål har vi med nummer 3 Belfax, Jan-Olof Persson vinner Enkel Alf Jonssons lopp för 10 och 6.